Hur kan jag inte bli träffad? Vad är det som händer? Jag måste gå och köpa en trisslott. Berber, guys. Slår jag han i dicken? Jag vet faktiskt inte om det var dicken eller... Jag vet faktiskt inte om det var dickshot eller närshot. Men jag slog han. Jag tror jag slog han i dicken. Jag slog trollet i dicken. Jag slog han i trolldicken.